Jag står här med utbildningsminister Gustav Fridolin. Gustav, kan du berätta under presskonferensen så sa ni att det är ett anmärkningsvärt läge. Kan du berätta, vad betyder det egentligen? Det är klart att det är ett extraordinärt läge. Vi har många människor som flyr kriget i Syrien och de andra krigen vi har i världen. Och Sverige tar ett mycket stort ansvar. Och i det läget måste vi vara tydliga med att både uppmärksamma de mycket stora insatser som görs. I mitt fall av lärare, rektorer och kommuner. För att barn vars första år var ett krig och flykt nu ska få en organiserad skolgång och få börja bygga sina liv. Men också vara tydliga med att vi kommer ge det stöd vi kan ge till kommuner med regelförenklingar och med resurser för att man ska klara sitt uppdrag. Nu kommer ge Migrationsverket i uppdrag att upprätta tältläger som tillfälliga bostäder det behövs. Kan du berätta mer om det? Ja, vi har idag fattat beslut om ett uppdrag där man förbereder för att kunna vid behov uppföra den typ av tält som vi också hade 1992 under flyktingkrisen från Balkan. Därför att vi måste säkerställa att människor som kommer hit har tak över huvudet. När kommer ni kunna fatta beslut om det är så att ni behöver uppföra de här tältlägren eller inte? Ja, nu har Migrationsverket möjligheten att göra det här. Sen är det klart att det här är ju en sistahandsåtgärd och det finns fortfarande fler saker som görs. Vi har också idag gett landshövding Sven-Erik Österberg i uppdrag att återigen göra en ordentlig genomlysning av både offentliga och privata lokaler som kan användas som tillfälliga boenden. Men vi måste ha beredskap när människor kommer hit för att man ska få tak över huvudet. Och då har man idag har fått möjligheten som en sistahandsåtgärd att göra samma sak som 1992 och uppföra den typen av vinterboende tält som fanns då. Men kan man säga konkret att till exempel här under presskonferensen så sa statsminister Stefan Löfven att man väntar på Migrationsverkets nästa prognos och först efter det är det då man ska kunna fatta beslut om de här tälten ska så att säga tas fram eller inte? Nej, Migrationsverket köper nu, dels rekvirerar man tillsammans med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap de tält som Sverige redan idag äger och så köper man in nya tält för att kunna uppföra dem vid den situation som myndigheten ser att det är nödvändigt. Den beredskapen ska byggas upp så att man kan göra det. Sen är det så att vi inväntar en ny prognos för hur många det är som kommer i år och när den prognosen kommer så kommer vi också behöva dra slutsats av den. Vad handlar till exempel om finansiering och stöd till kommuner? Har ni någon tanke på var de här tältlägren skulle kunna stå någonstans? Nej, det blir myndighetens uppgift att se var det är möjligt. Men det är ju sannolikt på offentlig mark. Är det upp till kommunerna själva att bestämma om man vill tacka ja till det här eller inte, eller kan ni bestämma det? Den bästa utgångspunkten är såklart att det är ett samarbete mellan kommunen och Migrationsverket och det krävs ju på samma sätt som när man uppför annat byggnadslov för att kunna göra detta. Men här vet vi ju vilken oerhörd insats så många människor och kommuner gör i Sverige. Så jag förutsätter nu att alla kommuner har beredskap och är beredda att dela på det ansvaret.